eftermiddag allihopa. Välkomna till Sveriges lantbruksuniversitet, SLU. Ett universitet som utbildar landskapsarkitekter och jag jobbar på den institution som gör det. Jag heter Torbjörn Andersson och är professor och landskapsarkitekt själv. Idag hörni så ska vi prata om träd i staden, stadsträd, träd i urbana miljöer. Jag skulle vilja börja med att ställa en fråga till er. Hur är det? Gillar ni träd? Tycker ni om träd? Ja, titta. Jag hade nästan misstänkt det. Det är en sån här retorisk fråga. Vem tycker inte om träd? Och vi stannar lite grann vid den frågan om varför vi tycker om träd. Och undrar vad det kan bero på. Är det för att de blir så gamla? Träden kan bli så gamla. Vi har ekar i Sverige som blir 5, 6, 700 år gamla. Som är jämnåriga och även äldre än vad Gustav Vasa är till exempel. Eller är det för att träd förbättrar luftkvaliteten? De suger åt sig avgaser, de bromsar vindar, gör det lättare att andas. Eller är det för att träden får oss att läsa årstiderna med frisk vårblomning, sommargrönska, höstfärg och vackert grenverk på vintern kanske? Det där är tre kategorier av skäl till varför vi tycker om träd. Vi kan kalla det för de symboliska, den första gruppen som har att göra med ålder och minne. Vi kan kalla det andra för den fysiologiska kategorin som har att göra med luft, föroreningar, vindar och sådana saker. Och det tredje skulle vara då det estetiskt tilltalande som har att göra med höstfärg, vårblomning, rumslighet kanske. Det är många som tycker om träd och av lite olika skäl. Jag har dekorerat mig här idag med en liten brosch. Kan ni läsa vad som står på den? Nej, det kan ni inte. Då var det väldigt tur att jag tog med en bild på den faktiskt. Det här är barnmorskebroschen. Min fru är barnmorska så jag har lånat den av henne. Och om vi tittar på den så kan vi se att i broschens emalj så finns det ett mönster av ett träd. Varför är det så? Jo, därför att på placentan, som är någon slags livets ursprung, då på moderkakan finns det ett mönster som påminner om ett träd, livets träd. Det är därför barnmorskorna har den på sin föreningsbrosch. Om vi tar ett annat exempel och tittar på gammal fornordisk mytologi så vet vi att i vikingavärlden så hölls världsalltet samman av ett träd, ett jättestort träd som heter Yggdrasil, va? Som var en ask. Det var den gudatro som den fornordiska mytologin spanns kring kan man säga. Ett tredje exempel är det här kanske. Ett gammalt korsstygnsbroderi. En folkloristisk vittne om vi kallar det så. Där det står att om en världen skulle gå under imorgon vill jag ändå plantera mitt äppelträd idag. Ytterst handlar det om hur vi vill leva i våra städer. Och nu kommer vi till de dåliga nyheterna. Forskningen har upptäckt att vi tycker om träd, men träd tycker inte om oss. Eller de tycker i alla fall inte om att vara där vi är, nämligen i städerna. Fler svenskar än någonsin lever idag i städer. Och Sverige urbaniseras snabbare än något annat EU-land. Städer som Malmö, Umeå och Stockholm tillhör de som växer snabbast i hela Europa faktiskt. 2008 passerade vi en sån här magisk gräns där över 50% av jordens befolkning bor i städer. Om 50 år så beräknas 2/3 av jordens befolkning att bo i städer. Men träden trivs sällan bra där. Träd vill stå i frimark, de vill inte stå på trottoarer eller på torg. De vill stå skyddade i lagom glesa skogar eller som solitärer kanske på en solig växtplats på en äng. Så vi kan säga att staden är viktig. Mycket talar för att de urbana livskvaliteterna blir avgörande för många civilisationer i framtiden. Och det gäller inte bara västvärlden faktiskt, utan ännu mer i det vi kallar låginkomstländer. Om vi återvänder till Sverige så kan man säga att kommunerna, städerna i Sverige idag konkurrerar om arbetskraft och människor, om företag och så. Inte med mängden gratis parkeringsplatser utan med någonting som vi kan kalla för livability, stadskvalitet. Hur trevligt det är att bo, att besöka och även rekreera sig i staden. För bara 20 år sedan, om ni minns, de av er som minns det så att säga, hade vi en helt annan situation. Varje torg var en parkeringsplats.
Parkerna var avskälpningsplatser för samhällets olycksbarn, kan vi säga. Beboddes av hemlösa och missbrukare av olika slag. Såg man en vuxen person sitta på en parkbänk så var det någonting som var fel, så att säga. Det här är en stämningsbild, kan vi kalla det, från tyska staden Düsseldorf från den tiden. Alltså vid det tillfället när det är enklare att hitta en parkeringsplats i staden än att hitta en parkbänk att slå sig ner på, då har vi låg stadskvalitet. Någonting har hänt här. De offentliga rummen i staden har genomgått en renässans, kan vi gott säga. Förut brydde sig alltså ingen egentligen om dem. De var inte så mycket en tillgång som en belastning för kommunerna. Man visste inte vad man skulle ha dem till riktigt. Idag finns det parker på Södermalm i Stockholm som har sånt hårt slitt av och så mycket utnyttjande så att man blir tvungen att lägga konstgräs där istället för riktigt gräs. Vad är träden bra på? Det här är en bild från almstriden i Kungsträdgården i Stockholm. Med folk som gillade träd redan för 40-50 år sedan. 1971. Träd är alltså viktiga beståndsdelar när det gäller det här begreppet stadskvalitet. Vi behöver träd av, grovt beskrivet kan man säga, tre olika skäl. Vi var inne på det tidigare. Det som vi sa, de symboliska, de fysiologiska och de estetiska anledningarna. Man skulle kunna uttrycka det så som att de symboliska värdena också är känslomässiga. Det handlar om minne, historia och vad vi tycker om. De fysiologiska handlar om en slags miljöteknik, alltså att binda avgaser, att bromsa vindar, att förbättra luftfuktigheten. Och de estetiska skälen är också de sociala. Vi vill vara på platser som tilltalar oss och gärna leva våra sociala liv där. Det där är vad träd är bra på i korthet. Det är därför vi behöver dem. Symboliskt, känslomässigt, fysiologiskt, miljötekniskt och estetiskt, socialt. Om vi översätter det här en gång till och kokar ner det till tre begrepp som urbansociologerna använder mycket, så blir det trygghet, komfort och upplevelse. Trygghet, vi ska känna oss trygga och säkra där vi befinner oss, i det offentliga rummet, i en park eller på ett torg. Komfort, vi ska uppfatta det som att det finns någon typ av bekvämlighet där det ska vara komfortabelt och det ska vara bekvämt att komma dit och att också vistas där. Och upplevelse, vi ska få vara med om någonting, vi ska få uppleva någonting. Det där är baskvaliteter som åstadkommer attraktivitet i stadens offentliga rum. Det där är frågor, kan vi säga, där staden spelar roll. Hur mår träden idag då? Träd vill stå i dränerad jord med gott om plats för sina rotsystem, med fritt syreutbyte till rötterna, utan konkurrens av avloppsledningar och betonggjutningar. Träd gillar inte att stå i täta, kompakterade jordar som genomkorsas av olika slags rör och ledningar och som på toppen har förseglats med en tät asfaltkaka eller en betongplattebeläggning kanske, som förhindrar rötternas kontakt med övriga biosfären. Det kanske inte är så konstigt om vi uttrycker det på det viset. Men, säger någon, jag har faktiskt sett stora träd som ser ut och mår jättebra och de har asfalt som går ända upp mot stambasen. Ja, men det beror på att de har större delen av sina liv inte levt så. Så det som vi ser det idag har kanske det har tillkommit under de senaste 20 åren eller så. För problemet, hör ni, med träd när de inte trivs, det är att de dör så långsamt. Vi märker det knappt. En stor missuppfattning när det gäller landskapsarkitektur och byggprojekt ligger i att vi tror att det är lätt att bygga park och det är svårt att bygga hus. Det är lätt att bygga park för vi bara manglar ut jord och sen så gör vi hål och sen stoppar vi ner träden där och sen så fixar det sig. Det är precis tvärtom. Park, byggnad och trädplantering är mycket, mycket svårare beroende på att vi har att göra med liv. Och det gör det hela mycket mer komplext. Stockholms stad förvaltar 22 000 gatuträd innanför stadstullarna. Av de här 22 000 så är det 18 000 som är döende eller mår dåligt. 18 000 av 22. Men vi ser inte det för det går så långsamt. Men vi kommer i sinom tid att märka det, så att säga. Och därför så genomförs just nu i Stockholm vad som förmodligen är norra Europas största trädrenoveringsprojekt faktiskt. Markbeläggningar bryts upp, utarmade, täta och kompakterade jordar
schaktas bort. Det sista görs försiktigt med handschakt och spade. De nya växtbäddarna görs som stora sammanhängande ytor istället för små gropar som påminner om en pelargonia som hamnat i en för liten kruka så att säga. Och de här stora sammanhängande ytorna där växtbäddarna byggs upp består av knytnävstora stenar så här som bygger upp som ett skelett med hålrum mellan sig. Därför kallas de skelettjordar. Och i de här hålrummen vattnar man ner mull och näringssubstrat som kommer rötterna till godo. Och man leder också ner slangar som har kontakt med biosfären ovanför så att syremättad luft kommer ner till rotsystemet. Så att fotosyntesen kan komma igång där uppe, där bladen är. Rötterna kan andas och leverera upp till kronan. Så fungerar det. Och då pratar vi om överlevnadsmöjligheter för träd och för allt liv för den delen. Låter det viktigt, kan man fråga sig? Ja, det är det. Den här typen av växtbäddsrenoveringar äger rum på Östermalm, på Narvavägen, på Södermalm, på Swedenborgsgatan. Och på Norrman på Birgarsgatan exempelvis. Det håller på att stuvas om en hel del under marken just nu. Och det får de nya svenska stadsträden att överleva och till och med trivas. Forskningen kring stadsträd, träd i staden, har tagit stora kliv under de sista 10-15 åren. Men för de träd som inte är nyplanterade, som är äldre än de här 10-15 åren, så är det lite värre. Vi gör en internationell utblick. Vi befinner oss i New York. Hur är det i andra länder? Är stadsträden i fara där också? Hur är det på Manhattan till exempel? Hur lång livslängd har ett stadsträd där? Siffran är 10 år. 10 år. Det innebär alltså att i princip så börjar de dö vid planteringstillfället. Och sen står de sakta och tynar och avlider in tills att de byts ut. Och så börjar man från början igen. Men det där håller vi på att göra någonting åt nu. Vi börjar förstå vad träden behöver när de befinner sig i stadsmiljö speciellt. Och vi är på spåren hur vi ska göra för att förbättra den här situationen. Och faktum är att svenskt know-how ligger i en internationell tätposition där. Vi befinner oss mitt i en våg av kunskapsuppbyggnad och även faktiskt framgång i praktiken som också är dokumenterad som gör att detta är en exportvara. Vi har kunskaper i Sverige kring växtbäddar och hur träd överlever i staden som världen är intresserad av. Och träd som planteras i Sverige som under de senaste 10 åren som vi sa utvecklas också generellt sett ganska väl. Det var ungefär då som de första vetenskapliga artiklarna dök upp som behandlade de här nya växtbäddarna. Och vi kan se en skiljelinje där. Vad kan vi göra? Det är en bild från The High Line i New York som är kanske en av New Yorks tre topp turistattraktioner idag. En växtbädd kan vi kalla det som är utlagd på en betongkonstruktion som vilar 6 meter ovanför marken. Vi kommer alltså inte ifrån att träd i stadsmiljö alltid är en artificiell konstruktion. Och vi kan kompensera det på lite olika vis. Jag deltar just nu i ett forskningsprojekt som är finansierat av statliga Vinnova. Vi är 30-tal personer som jobbar med det här och vi kallar det för grön-grå-blåa lösningar. I staden idag så är de grå lösningarna, alltså vi pratar om teknik, ledningar, markbeläggningar, det grönas fiende. Och det gröna, träden, har rötter som växer sig in i ledningsgravarna till det gråas förtret. Och det blå, dagvattnet, regnvattnet som kommer uppifrån, det stoppar vi ner i brunnarna och skjutsar iväg det till för att belasta kommunens avloppsreningsverk så fort som det möjligtvis går istället för att låta det vara kvar på platsen och låta det komma i kontakt med trädens rötter och få det ekologiska kretsloppet att fungera. Vårt projekt vill försöka ändra på den saken. Vi vill söka lösningar som får det gröna, det blå och det grå att samverka istället för att motverka varandra. Det här är en bild på Hyllie torg i Malmö som har vad som förmodligen är en av Europas största skelettbäddar under skelettjordar under det här täcket av granit. Den är 19 000 kvadratmeter. Och i den ytan så står det 32 stycken bokträd. De är 30 år gamla. Bokar är kanske det svåraste trädet av alla som vi har i Sverige att få att överleva i hårdgjorda ytor.
Men tack vare kunskapen om de här nya växtbäddarna så utvecklas de här träden väl, har en bra skottillväxt. Och de är under ständig bevakning, de är 3-4 år gamla som det är nu. För städernas attraktivitet, alltså städerna där de flesta av oss bor, så är det viktigt med grönt i staden. Det finns trånga medeltida städer som Visby kanske, som har hög stadskvalitet trots nästan en total avsaknad av grönska. Men överlag på stadsbornas önskelista så kommer ändå tillgång till parker, träd och gröna inslag väldigt högt upp, i många fall faktiskt i topp. Och det där har vi tagit fasta på i vårt projekt. Men många av träden mår inte bra. Och mår inte träden bra i staden, då gör inte vi det heller. Det där vill vi ändra på. Okej hörni, vi ska avsluta med 7 viktiga slutsatser som vi tycker, som vi har kommit fram till så långt i projektet. Den första slutsatsen det är att om ett träd får en dålig växtplats, avstå då heller från att plantera det. Det andra det är att använda träd med en härkomst eller proveniens som det ju heter, som är lik den miljö som det kommer att stå i, leva i. Det tredje är att fler träd drunknar än som dör av vattenbrist. Se till att träden får stå i luftiga jordar. Det fjärde är trädet äldre än 30 år någonstans där och står i en hårdgjord yta, var beredd att renovera växtbädden helt och hållet. Det femte är att vara inställd på att växtbädden kommer att kosta dubbelt eller 3 eller kanske 4 gånger så mycket som själva trädet. Jag har en amerikansk kollega som säger att vi brukade plantera ett 1000-dollars träd i en 100-dollars trädgrop. Idag gör vi tvärtom. Det sjätte är att ett träd som står i fri jord utvecklas alltid bättre än ett träd ställd i hårdgjord yta. Och det sjunde är att vad som händer där nere under jord är nästan alltid viktigare än vad som händer där uppe. Där uppe ser vi förvisso symptomen, men orsakerna finns nästan alltid där nere. Och sen hör ni, kom ihåg, den som har planterat ett träd har inte levat förgäves. Tack ska ni ha.